Vad händer egentligen när du bryter mot lagen i trafiken? Och vad händer när du gör det under tiden du övningskör? Det här är del 2 av intervjun med polisen Mulle, där vi tillsammans med honom reder ut alla de här frågorna. Nu ska du få höra hur det faktiskt går till från en polis som ser konsekvenserna på vägarna varje dag. Du kör med någon typ av droger. Det kan vara cannabis, det kan vara ecstasy, det kan vara... Så att det är 3-4 trafikljus och sen får man jobba extra några dagar då. Då kan ju någon stå och mäta laser på dig. Och då kan du ju aldrig hävda att ja, men jag gjorde det trafiksäkert och bara var förbi dig i 120. Tack för det här. Välkommen. Tackar. Kan du berätta lite om dig själv så här i början? Ja, jag är polis i vanlig yttertjänst. Ja, det var väl 32 år sedan jag steg in på skolan. De första 15 åren så jobbade jag som utryckningsenhet kan man säga, 112. Där ingår ju också trafikhändelser. Och sen har jag jagat narkotika, eller jagat. Jag har jobbat med narkotika som civil spanare 5 år. Och sen hoppar jag in och jobbar nu som brottsförebyggande samordnare. Så en kontaktpolis gentemot skolor på Södermalm. Ja, allt som har med ungdomar att göra. Och man följer vissa elever genom mycket trubbel. Sådana som har ett felbeteende. Inte bara i trafiken utan i skolan också. För att kunna på något sätt vara en vuxen knuff i rätt riktning. Fast jag bara är som en vanlig kille och inte någon klassisk polis kan man väl säga. Men jag skulle ha sagt samma sak åt dem om jag vore en släkting eller vän som så att det höll på att gå åt helsike. Så därför jobbar jag med ungdomar och jag är väl snudd på ensam att göra det på Södermalm som är mitt polisområde. Vad är det roligaste eller dummaste bortförklaringen du eller en kollega har hört vid en kontroll? Ja, yrkeschaufförer, de tycker man ska kunna lite mer. De har ju sitt arbete på vägarna. Det är som ett körkort man ska vara jätterädd om. För att det är det man lever på. Man ska vara lite förebild när man kör trafikmässigt. Och då taxichaufförer. Ja, vi får ofta höra så att kunden har bestämt hur jag ska köra. Mot heldragen, lite för fort, fordonstrafik förbjuden, bussfält. Ja, det finns alla möjliga saker. Kunden sa. Men nu har kunden sagt så att du blir av med ditt körkort. Är det så du kommer att leva på då? Det är ju inte vettigt så. Det är du som kör bilen, du har ansvar för det. Och du ska ju få fram kunden i ett vettigt skick så. Men det är det kunden sa. Och då blir vi alltid så här, nej. Kunden bestämmer inte hur du kör. Ja, det är ju böter. Och har du de som är lite yngre i bilen, att folk kör sina barn utan att de sitter i en, bilbarnstol eller bältare. Då är det föraransvar där. Nu kommer inte jag ihåg exakt vad bilbältet är idag. Och jag får inte fusktitta heller. Man kan vara... obotskoderna är alltså att du kan få det som förare eller du kan få det som passagerare i en bil. Så om passagerarna är myndiga och inte har bilbälte, då är det deras eget. Då är det deras ansvar. Ja, och är det att man inte är myndig, då är det föräldern, vårdnadshavare. Eller föraransvar, det kan ju vara en bekant som kör bil. Nej, för när du har gjort en prövotid då är det fortfarande allting. Då kanske ingen håller på att syna ditt körkort för att du är nybörjare. Men du förväntas ju ändå uppfylla alla andra krav på din körning. Kör du för fort när du har haft prövotid eller efter prövotiden, då kommer du ju ändå att åka på det som det innebär. Och som sagt, det är ett lånekort. Det är ett lånekort. Det får aldrig folk glömma om. Men om du frågar folk, är körkortet ett lånekort? Fråga 100 ute på stan. Då kommer de aldrig ha tänkt den tanken. Att det hela tiden är prövning om jag ska få ha den här möjligheten. Men det är ingen rättighet. Och folk tror inte det här. Ja, vi upplever det som att man kör med droger i kroppen. Alltså antingen att du har tillåtna läkemedel förskrivna för dig. Eller också att du drograttfylla. Du kör med någon typ av droger. Det kan vara cannabis, det kan vara ecstasy, det kan vara kokain, amfetamin. Att du har någon slags, du framför bilen drogpåverkad. Och då är det ju som inte längre någon utandningsluft. Du har inte druckit någon alkohol men du är märkbart påverkad. Det kan ju folk vara om de har starka mediciner av någon anledning och köra. Du vet, röd triangel och du ska inte köra bil eller maskiner eller hålla på med. Men just att man trycker i sig någonting som man inte tror ska visas i polisens alkoholutandningssållningsinstrumentet då.
Och då kan det vara partydroger, ecstasy och så. Men då läser vi av kroppsliga tecken och då blir ju misstanke om narkotikabrott i en bil. Och det blir ju även narkotikabrott utanför en bil. Så att då tittar man ju på det. Ska du ha kvar ditt körkort? Vad kommer du få för ett omhändertagande av körkortet eller någonting? Hur farligt blir det? Då ska man också beskriva hur har någon kört i sitt... Man ska beskriva körningen och sen ska då... Den ska vara nog allvarlig för omgivning. Och det lär sig ju alla att beskriva hur körningen har varit. För det kan ju göra att man kommer i någon slags fällande dom. Så inte någon kan säga, jag körde inte alls lika farligt som. Så det får man vara noga med att författa hur har det gått till. Oftast med då att man har kunnat filmat. Nej, för att du kan ju ha drograttfylla och sen kan du ha vårdslöshet i trafik. Det är ju samma som om du försöker dra ifrån förföljande, efterföljande, någonting. Du ska stoppa, stanna inte och så här. Och då beskriver man färden, farlig eller inte. Men när man får ju tänka, drograttfylla är ju en sak. Och sen kan det ju tillkomma en vårdslöshet i trafik. Snurrar du bara in så här och stannar, ja men då det är ju ingenting att skriva på vårdslöshet i trafik. Men drograttfyllan finns ju fortfarande kvar. Det är narkotikabrott. Och det blir ingen prick utan det står i brottsregister sen på ren svenska. Så det blir ingen prick som någon ska gissa vad det är. Och det tror ju många det. Ja, men jag får bara en prick. Det har man hört hela livet i stort sett. För pricksystemet, det finns kvar någonstans. Det här straffkonsekvenserna är, ja vi får prickar om vi gör fel. Och hur mycket ska man få innan det tar slut då, de varningarna? Det är ju ingen som vet heller. Så det säger jag åt ungdomarna, nu har jag lärt er om misstankeregister och brottregister. Nu får ni gå hem och köra lektion med era föräldrar. Så ta en kväll och sen lär de att pricksystemet funkar inte. Vad händer om man kör utan körkort? Olovlig körning. Och då får man en anmälan på det. Och sen så, det är ju en av de här större trafikbrottslagarna, olovlig körning. Och då är det, vad är det heter, trafikbrottslagen 3, TBL 3. Kör man sen utan körkort, fortsätter att göra det och får en rapportering till, då blir det grov olovlig körning. Och då kan det bli väldigt jobbigt att få ett lagligt körkort. Så att brukar det börja så, då är det sådana här folk som kontinuerligt sett åker fast, har en massa olovliga körningar på sig. De slutar inte att köra i alla fall. Och vi har ju en del som susar omkring. De kan köra bil, men de har ingen behörighet. Sen finns det de som har behörighet, men kan inte köra bil. Det är en annan sak. Nej, det händer ju ingenting om man då inte har några spärrlinjer. Om man inte överskrider den maximala hastigheten som är just på den vägsträckan. Kör du om i 80-90 och säger jag gör en säker omkörning för det går på 1 sekund istället för en halvtimme. Och du kommer upp i överskriden hastighet, då kan ju någon stå och mäta laser på dig. Och då kan du ju aldrig hävda att ja men jag gjorde det trafiksäkert och bara var förbi dig i 120. Det får man ju tänka på lite också. Och när du kör om att inte utsätta de här mötande för annat, det är också ett brott. Tvinga andra trafikanter att väja för dig. Och det är viktiga saker. Kort avstånd och tvinga andra trafikanter att väja för ditt beteende. Det är ju 2 jättevanliga bötesbelopp. Det där är ganska vanliga grejer att man gör. Man tar plats på vägen fast man egentligen inte är säker på. Man litar på att andra väjer. Eller också ligger man för nära. Och det är ju inget ovanligt här i Stockholm. Helst ska du bara rulla igenom stan med den framförhållningen och det tempot att du i princip, du kollar rödljus, slår om till grönt, håller samma fart, inte bromsar, inte svänger utan bara ungefär limousintänket. Du bara flyter igenom och du läser trafiken i förväg. Och det blir bra för de som sitter med det och inte blir åksjuka eller att man kör ju sönder bilarna på det sättet också. Är det olagligt att cykla mot rött? Ja, det är det. Och många av de som cyklar mot rött, det är inte bara ungdomar det är väldigt många vuxna som då har körkort och har haft körkort jättelänge. Men när man sitter på en cykel, då kan man köra lite hur man vill i stan. Mot trafik, mot röda signaler, på trottoarer, på övergångsställ. Alltså cykeln blir en sån här rebell. Man kan göra vad som helst i trafiken. Men det kostar ju 1500 spänn. Och sen är det om man får trafikböter så lägger man ju på 2 rödljus. Då blir det ju 1500 spänn gånger 2 minus halva beloppet för den andra. Så att det är 3-4 trafikljus och sen får man jobba extra några dagar då. Plus den trafikfaran att köra någonting på dig när du är på en cykel. Då kanske det inte är så roligt att plocka upp det som är kvar. Och det förstår man inte när man cyklar. Man tycker att alla ska se en. Men bilister ser ju inte alltid vad de kör på.
Ja, men vi har ju, alltså både uniformerat och civilt har man ju följt efter, alltså haft bilspaning, bilskuggning. Och det handlar om narkotika till exempel. Och då vill ju folk inte åka fast. För då kommer det inte räcka med att körkortet försvinner om de nu ens har ett körkort, utan då blir de inlåsta. Så då kör man ju som en tokig. Och då gäller det för en polis att som inte tappar det helt. För det kan innebära, om jag jagar någon så kör de ihjäl någon. Och det är ingenting värt. De tar vi sen, men vi behöver inte göra det nu. Men då kan ju folk köra precis hur som helst. Och kanske också hålla på att kasta ut narkotika genom fönster samtidigt de kör. Och folk, ni vet, folk i trafiken idag, man går med hörlurar, man går och läser en bok, man går med en iPod. Alltså man tittar ju inte på, kommer det något som är farligt för mig? Och då räcker det med att det kommer någon sån här som, jag ska bara undan polisen och sen ha det här synfältet knappt. Och då om inte radiooperatören säger att ja, patrullen ni får avbryta, då måste man vara så pass att man säger åt sina kollegor man kör med att man måste sätta ner foten. Nu är det stopp. Nu kör vi inte ihjäl någon för det här. För ibland kan folk hamna i det här jaktbeteendet. Men att folk kör hur som helst, ja, och på ren svenska skiter hur det går för dem. De ska bara ta sig undan. Det är fruktansvärt illa att se det. Ja. Men jag kommer inte ihåg något sånt här. Vi har ju haft ett antal olika, som det heter, jagisar. Men ingen som har slutat dåligt. Det som har slutat dåligt är att vederbörande har kört i dik eller krockat med en stolpe, eller att till slut vi trycker dem. Då trycker vi bilen. Då kör man ju in i framhjulen så att det inte går att styra. Då brukar det ta stopp. Sådana grejer. Men inte att någon människa kommer till skada bland allmänheten. Ja, det kan du. För att är du vissa av de här sträckorna, då är du alltså 31 kilometer för fort och åker körkortet. På de lite snabbare vägsträckorna, då är det 41 kilometer för fort går ju körkortet. Så det kan du. Kör du för fort så kan du faktiskt bli av med det direkt.